tidigare var skogsbränder ett naturligt inslag i de flesta barrskogar i landet. För 150 år sedan brann i genomsnitt 1% av den svenska skogsarealen varje år. Men med skogsbrukets intåg började man släcka de naturliga skogsbränderna av ekonomiska skäl och av säkerhetsskäl. Och idag brinner normalt bara 0,016% av den svenska skogsytan varje år. Det är drygt 62 gånger mindre skogsyta än för 150 år sedan. När de naturliga bränderna uteblir eller om det brinner för sällan så förändras skogarna och arter som är beroende av bränd skog får svårt att överleva. För att hjälpa sådana arter arbetar länsstyrelserna med naturvårdsbränningar. En naturvårdsbränning kan beskrivas som en strikt planerad och kontrollerad skogsbrand. Branden genomförs i ett avgränsat område och syftet är att gynna och bevara höga naturvärden. Naturvårdsbränning är ju det är ett väldigt långt skede innan själva branden som vi förbereder oss då. För det första så väljer vi ett område som passar för brand. Och när vi sedan har valt ut det området så säkrar vi ju gränser runt omkring då. Så att vi inte har brännbart material ute mot omgivande marker. När man då sen sätter igång med själva bränningen, hur går man tillväga då? Först och främst så har vi kontakt med räddningstjänsten och förklarar för dem när vi tänker sätta igång. Och innan det så har vi ju valt vår tidpunkt då, med tanke på väderförhållanden. Vi ska ha rätt upptorkningsgrad i marken. Vi ska ha rätt vind, vi ska ha rätt luftfuktighet och vi ska ha rätt temperatur. Så att det är inte många dagar på ett år som vi har möjlighet att bränna. Hur styr man effekten utav branden? Ja, dels vattnar vi av stora gränsområden då, väldigt skarpt. Sen har man, vi tänder i speciella mönster mot vinden. Så att man har alltså kontroll, man börjar väldigt sakta i ena ändan på brandfältet och sen styr man efter vindhastighet och fuktighet. Så man kan säga att man bränner i ruta på ruta? Ja, eller remsa på remsa mot vinden. Efter all planering innan tar en naturvårdsbränning en dag. På plats finns cirka 15-20 personer som ska se till att naturvårdsbränningen genomförs säkert och kontrollerat. Och efter att själva lågorna har slocknat bevakar personal från länsstyrelsen området i runt 10 dagar för att vara säkra på att lågor inte blossar upp igen. I Västmanlands län så har vi gjort det i 3 års tid tror jag. Så ungefär en gång per år. Det är ganska få. Hur vet man att de är nyttiga för naturen? Det vet man om man tittar i Sverige som helhet. Det har gjorts naturvårdsbränningar långt bak i tiden. Och det finns även data från andra länder som vi vet det. Och sen har vi ju historiskt sett mycket bränder i naturen som har skett. När länsstyrelsen genomför naturvårdsbränningar sker de i naturreservat, nationalparker och i Natura 2000-områden. Områden som är viktiga för den biologiska mångfalden och som länsstyrelsen har som uppgift att sköta. Det rör sig om ett stort antal insekter, svampar, växter och djur som alla behöver en skogsbrand för att överleva. Vissa arter behöver den miljö som en skogsbrand skapar, andra värmen från själva branden. De här arterna, de lever ju i de här områdena som har brunnit. Vissa är ju så specialiserade så att de kräver till och med döda träd medan de fortfarande är varma efter en brand. Sotsvart praktbagge är en av dem som har lärt sig och den kanske kommer timmarna efter en brand och lägger sina ägg i glöden efter brand. Hur vet den att den brinner? Den är utrustad med IR-sensorer under vingarna för att leta sig fram till just de här glödställena och kan lägga sina ägg och lukta rök på långt håll. Man bränner ju för att rädda arter. Men hur gör man för att så få djur skadas eller dödas i en naturvårdsbrand? Det är ju, framförallt så har man ju ganska små ytor relativt sett när man bränner. Så man har ju bra kontroll och sen går det ju folk, det är mycket liv och rörelse. Så att stora djur kommer ju inte bränna in om de inte gömmer sig eller skadade. Fåglar är svårt men vi gör vårt bästa för att minska riskerna att de drabbas. En naturvårdsbränning genomförs ofta när det råder eldningsförbud i området. Det kan låta motsägelsefullt, men förklaringen är att man vill efterlikna en naturlig skogsbrand så mycket som möjligt för att få bästa naturvårdsnytta.
En skogsbrand som till exempel startar av ett åsknedslag när marken med största sannolikhet är mycket torr. Skillnaden är att en naturvårdsbrand har man under kontroll från start. Kontakten med räddningstjänsten är ett måste, så att de är underrättade om vad som komma skall. Och sen har vi även från och med nu helikoptrar i standby. Så att det sker väldigt mycket bakom som man kanske inte tänker på. Vi har koll på väderläget löpande. Minst en gång i halvtimmen så loggar vi de parametrarna som vi mäter. Vindhastighet, vindriktning, temperatur och luftfuktighet. Så det är ju en del av säkerhetsarbetet. Och sen går det alltid personer runt omkring som bevakar linjerna så att det är blött. I många fall då att man går och bevattnar dem. Eller att det gnister släcks om de skulle hoppa över de här linjerna. Så att det finns en hel struktur för det här som är väl utarbetad. Sen är vi ju många personer som håller koll. Och då vi har vatten tillgängligt alltid. Vi har slang runt hela området. Vi har försökt att säkra våra gränser. Sen har vi också ett stort efterbevakningsteam som tittar så att inte... Det är, när man har lämnat branden så är det folk som tar vid och efterbevakar så att det inte skulle ligga glöda och fortsätta någonstans. Man kan beskriva naturvårdsbränning som en naturlig process som genomförs under strikt kontrollerade former. Och man gör dem för att bevara naturens olika arter. Men varför är det då så viktigt att de bevaras? Ja, vi har ett ansvar gentemot våra kommande generationer och även då gentemot avtal vi skriver på med EU att vi ska bevara de här arterna, så att både juridiska och moraliska aspekter spelar in, tycker jag. De ska finnas kvar framöver också, med de här arterna. Vi kan ju inte riktigt greppa vad som skulle hända om vi tillåter att vissa arter försvinner genom vårat sätt att leva och agera. Och sen är det ju också en filosofisk fråga, tycker jag, att vad har vi för rätt att genom vårat leva när göra så att andra arter försvinner.